Åh, hej! Och välkomna till det fantastiska spelet Octodad med Scrunchy här. Ja, vi kör! Och lite FPS-dropp i början av spelet, allt är välkommet. Va? Åh, jävlar! Every day I'm shuffling. Vänta, jag ska bara ta den här stolen. Eller en bok. Kom igen. Och... Nej. Kan jag inte gå framåt, eller? Aha. Åh, oh, jävlar! Oh! I'm a ballerina! Varför har någon gjort det här spelet? Varför? What? What? Ah, jag är trött. Sneaky. Sådär. Best position ever. Arm mode. Sådär. Hallå. Jo, jo. Just a normal day as Octodad. Var det där? Oh, en dödskallelåda! Nej, jag klättrar upp för hyllan istället. Det här, alltså, det här spelet var otroligt svårkontrollerat. Woop! Oh! Yes, jag har den. Ja. I don't wear freaking makeup. Ja, det här var bara tutorial alltså. Och jag är redan skitkul. Jag har en dagbok också. Oh, I'm a ballerina! Aha! Fan vad jobbigt att vara en jävla bläckfisk och snubbla på en banan. Gillar att varje gång man kommer in i något nytt rum. Oh, don't look at me like that. Kan inte jag bara lägga mig ner och bara... When are you going to give me the number of your yoga instructor? Okej, så. Och så... Nej, jag ska sopa ner allt. Ta dig på köksbänken! Åh! Oh! Man skulle ha ner allt! Och så städa, städa, städa! Fel ända av kvasten, du. Dum-di-dum! Di-dum-di-dum! I'm dancing! I'm dancing! Ja! I'm shoe octopus baka. Så, lite bläck på disken här. Nej, stanna ner. Ner, sa jag. Ha, fy fan vad jag är duktig på det här. Ingen orsak. I've seen too much anime for this. Jag är väl klar här inne nu, eller? Nu är det rent och fint. La-di-da! Alltså. Åh! Vad fan är det där? Octopus sushi. Okej, tack! Ja. Va? Va? Vad fan hände där? Nej, måste jag göra om det. Ah, jag kanske gick in i brasan på något sätt. Åh! Oh! Man ska göra något med kylskåpet. Jag tror man bara ska rensa ur det. Fan är det där? Är det en sko i kylskåpet? Alltså, upp med armen för i helvete. Nej, släpp, släpp! Nej. Screw this! Jag vill bli sushi igen. Mot Ellen! Nej. Smell my foot. Come on, smell it! Nej. Nu gör jag så här. Ska se. Avsluta denna video med lite shuffling. Let me touch you. Ja, men hej.